Looking better than me, and when I cook them dinner and I burn it black, you better say, I like it like that, yeah. And if I change my mind a million times, I wanna hear him say, yeah, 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 I like it that way. Any man of mine better walk the line, better show. This town all up after the sun goes down, and say nothing good happens here when midnight rolls around. But laying down would be in vain. I can't sleep with you on my brain, and I ain't anywhere close to tired. Your kiss has got me wide. Girl, you got to be right, killing in your Levi's. High on your loving's got me buzzing like a street light. It's still early out in Cali, baby, don't you wanna rally again? You will catch a nice second wind. We don't have to go home. We can leave the night on. We can leave the night on. Now all the stars are turning blue. Just kiss the clock to 22. Baby, I know what you're wishing for. I'm wishing for it too. Now all the lights are flashing gold. Nobody cares how fast we go. Our soundtrack's in the stereo.
don't you wanna rally again? Find a road with no name, lay back in the slow lane. Sky's dropping, Jupiter around us like some old train. We'll be rolling down the windows, I bet you we'll catch a nice second wind. We don't have to go home, we can leave the night on. Catch a nice second wind. But we don't have to go home, we can leave the night on. We can leave the night on. We can leave the night on. Buzzing like a street light, we can leave them all strax bara 300 hemma. I fick Brodde på innan Lincoln. Lawyer uppvaktar på utsidan. Louis Broder i ledare utan lucka back. Sen låser också sex Picasso och angriper i tredje. Det är invändigt fem. Mange fick Brodde. Lincoln Lawyer i andra. Mange fick Brodde eller Lincoln Lawyer. Här kommer också Ederbo. Långt ut Picasso. Picasso går bort. Mange fick Brodde. Lincoln Lawyer. Picasso. Det håller till sista biten. 5-6. Picasso!
snabb från början. 2 Melby Drake utifrån 6 MT Insider. Han flyger till täten från sitt ytterspår. Tar täten före 2 Melby Drake i andra spår. 4 Serious Try via tredje spår. 5 Antonio Tabak. Vi hade startgalopp för 8 Danny Boko. Andra i andra spår får då 4 Serious Try när 5 Antonio Tabak lunkar fram först i andra spår. Tredje på innan 1 Overtime och Sofie i par med 3 Quiet Pepper. 6 MT Insider leder. Kommer till 500 meter på 11. Sist i klungan där finns 7 Melby Brunell och försöker få kontakt också. Återkommande 8 Dani Bok och det är varvet hem. 6 MT Insider leder. 2 Melby Drake rygg på ledaren. Först i andra 5 Antonio Tabak provar via tredje. Gör då 3 Quiet Pepper. Har med sig det angreppet 7 Melby Brunell och andra utvändigt utan lucka. 4 Serious Try, tredje på innan 1 Overtime och så fin. Nummer 6 MT Insider leder. Har dryga längden till Melby Drake. Snabbt fram nu via tredje 3 Quiet Pepper kommer till kilometern på 13,5. Nummer 5 Antonio Tabak jobbar via andra spår. Ryggledaren för 2 Melby Drake. Kvar ute i tredje spår 3 Quiet Pepper. Tredje invändigt 1 Overtime och så fin. Andra utvändigt av 4 Serious Drive. 400 hemleder fortfarande gör 6 MT Insider. Stark på utsidan nummer 5 Antonio Tabak. 6 MT Insider leder. 5 Antonio Tabak är stark på utsidan. Luckan kanske kommer också för Melby Drake. MT Insider leder. Antonio Tabak går i närkamp. MT Insider fortfarande. Antonio Tabak strider i andra spår. 6 eller 5 är den sista biten invändigt. MT Insider. Olé, olé. We'll be right back.
Gävle. MC Insider. Vinnarskylten när de håller på med kameror och sånt där. Tar du en bild på mig i profil, då jävlar sparkar jag ner. Ja, men det är värst om de... Det är värst om de inte kan se om det är profil eller... Ja, ja, ja precis! Då säger, står han i profil? Nej! Försöksvinnarna, välkommen fram. En till insider väljer skålpass. Ja, det behövs.
bilen är i rörelse nummer 1 Picasso, Rolls Andersen 2 MT Insider, Olle Alcén 3 Antonio Tabak, Oskar Kylström 4 Mangivik, Brodde Mika Fares 5 Melby, Drake Robert Berg 6 Eder Bogor, Olsson 7 Lincoln Lawyer, Claes Sjöström 8 White Pepper, Ove Ahlinqvist strax start. Lopp 11 High Coast Midnight Race final. Vi är igång inifrån ett Picasso 2 MT Insider flyger återigen till täten. Fyra magnifik Brodde först i andra spår via tredje 5 Melby Drake. Andra i andra spår 3 Antonio Tabak i kön 6 Eder Bob. Backas ner gör 7 Lincoln Lawyer som invändigt. Där finns också 8 Quiet Pepper. Nummer 5 Melby Drake kommer fram först utvändigt. Det är 2 MT Insider som leder. Vi är på väg upp till passering 500 meter. MT Insider anför kommer dit på 10,5. Vi har då varvet hem i detta sprinterlopp. Melby Drake är på utsidan ryggledaren för nummer 1 Picasso. Andra utvändigt 4 Magnifik Brodde. Tredje på innerspår har 7 Lincoln Lawyer. Tredje andra 3 Antonio Tabak. Sist invändigt nummer 8 Quiet Pepper. Sist i andra spår 6 Eder Bob. Nummer 2 MT Insider leder. Snitt på utsidan 5 Melby Drake. Rygg på ledaren nummer 1 Picasso. Jobbar andra utvändigt 4 Magnifik Brodde. Vi kommer till kilometern på 11,0. Nummer 2 MT Insider under press nu ifrån nummer 5 Melby Drake. Med där bakom 4 Magnifik Brodde. Rygg på ledaren utan lucka 1 Picasso. Avvaktar tredje utvändigt gör 3 Antonio Tabak. 7 Lincoln Lawyer är invändigt. De är mitt i den sista svängen. Melby Drake trycker stenhårt på nummer 2 MT Insider. Då kommer också nummer 4 Magnifik Brodde längre ut. 3 Antonio Tabak. MT Insider, Melby Drake i andra spår. Melby Drake har övertag, så kommer Magnifik Brodde, så kommer Antonio Tabak. Nummer 3 Antonio Tabak flyger ifrån den sista biten. Antonio Tabak! I'll be back. Un anno